På tisdagen var det dags för storslagen säsongsfinal i Allsång på Skansen, när programledaren Sanna Nielsen tackade för sig efter 7 år på posten. Samtidigt passade programmet även på att hylla en annan stor stjärna, nämligen Siw Malmkvist. Den 85-åriga artisten som varit en del av svenskt underhållningsliv i 6 decennier, hyllades genom ett stort medley mitt under programmet. Det högsta jublet kom förstås när Malmkvist själv gjorde entré mitt under shownumret och framförde låten Tunna skivor tillsammans med kvartetten. Samtidigt föll en av raderna bort när Malmkvist skulle sjunga melodin från början av 60-talet. Det var raden Föga hjälper nu dina böner i låten som Siwan för en stund tvingades lita till sin kör. I sändningen kunde tittarna se den rutinerade artisten blicka bakåt mot den rutinerade kören bestående av Sanna Nielsen, Vanna Rosenberg och Hanna Hedlund som istället fyllde i just den raden. Samtidigt som Siwan hördes humma med i låten. Därefter såg det ut som att Malmkvist återigen hittade texten igen blixtsnabbt. 85-åringen vände sig tillbaka mot publiken och tog revansch genom att fortsätta sjunga med i den härligt tralliga hitlåten som toppade försäljningslistorna i 7 veckor på sin tid. Som vanligt tog Siwan det hela med en karaktäristisk klackspark och visade direkt vilket fullblodsproffs hon är genom att återkomma in i låttexten igen omedelbart. Förmodligen var det bara de allra mest inbitna Siw Malmkvist-fansen som ens märkte den lilla textmissen i direktsändningen. Efter det härliga medlyt samtalade Siwan med Sanna Nielsen på scenen. Du har ju vunnit Melodifestivalen, turnerat runt om i världen, gjort succé i musikaler, krogshower, film. Helt otroligt. Vad är det som driver dig? Sa Sanna Nielsen. Siw Malmkvist skrattade, innan hon levererade ett härligt svar som fick publiken att le. Ingenting alltså. Jo, det är om de säger, snälla, kan inte du komma hit och göra detta jobbet och sjunga det då? Så blir jag lite smickrad och då säger jag ja, säger Malmkvist i sändningen och får återigen ta emot publikens stora jubel. Det är alldeles uppenbart att denna stjärna, som i år firar 60 år sedan genombrottet, varit mycket efterlängtad på allsångscenen. Hon upptäcktes genom en sångtävling i Skåne redan 1955 och fick sedan spela in sin första grammofinskiva och några år senare komma till hyllans hörna. Att sjunga har inte varit självklart för henne hela tiden, berättade hon i sändningen. Nej, jag tyckte bara det var kul att sjunga men sen så råkade jag vinna en tävling och sen var det klart, säger Siwan och ler.